Hej! I skolan, på historielektionerna, i historieböcker, på tv, i historieprogram och i media i största allmänhet har vi svenskar och skandinaver fått lära oss att våra förfäder var primitiva stenåldersfolk som levde och bodde i grottor, hade pinnar och stenar, sprang runt halvnakna, insvepta i djurhudar i 20 minusgrader kyla. Men är det här verkligen sant? Var våra skandinaviska förfäder verkligen primitiva jägare och samlare och stenåldersfolk? Skulle stenåldersfolk och jägare och samlare överhuvudtaget överleva på våra breddgrader? Har det någonsin varit stenålder i Skandinavien? Är det här någonting som vi ska tro på? Eller har vi blivit lurade? Är det här i själva verket bara ren kommunistpropaganda? Vad skulle du säga ifall jag påstod att de första svenskarna och de första skandinavierna var järnåldersbönder från Israel? Och att dessa järnåldersbönder var israeliter? Och att vikingarna var israeliter från stammen Dan? Och att dessa daner har gett namn åt vårt grannland Danmark? Jag vet vad du tänker, det låter helt vansinnigt. Tanken svindlar. Fast det är väl inte alla som gillar den här idén förstås. Men det här är en idé som är väldigt populär i Amerika och Storbritannien. Jag vet inte om du har hört talas om British Israel. Hur som helst, det här är ingenting som jag har tagit ur luften. Det är inte bara prat i den här filmen, utan jag ska visa videoklipp både på svenska och engelska. Jag har en massa material i form av bilder, text, förklaringar. Så det är inte bara massa prat, utan du ska få se bildbevis, videoklipp, text, massa mer. Hur som helst. Själv tror jag att vikingakulturen var en fortsättning på sjöfolkenkulturen. Jag vet inte om du har hört talas om sjöfolkenkrigarna som levde i Israel och i Medelhavet och antika Grekland. De här sjöfolkenkrigarna hade väldigt stora likheter med vikingar. De stred med runda sköldar. De hade långsvärd som liknade vikingasvärd. De använde stridsyxor. Och de seglade i skepp, i båtar som var väldigt lika vikingaskepp. Grundgående båtar med styråror, fyrkantiga segel och till och med galjonsfigurer. Och jag ska visa bilder på det i den här filmen och ett videoklipp om de här sjöfolkenkrigarna. En intressant sak är att man har hittat skulpturer från de här sjöfolkenkrigarna. Och de här skulpturerna har ansiktsdrag som liknar skandinaver. Alltså människor från Europa. Så det verkar som att sjöfolkenkrigarna liknade skandinaver både i utseendet och i materiellt. I form av vapen och båtar och liknande. En annan intressant sak är att vi i Sverige och Skandinavien har stenkammargravar som är identiska med stenkammargravar i Israel. Och det är inte bara stenkammargravar som vi har gemensamt med Israel. Vi har också domarringar, stensättningar och också symboler finns i Israel. Man har hittat solhjul inristade i stenar. Det finns också en synagoga i Israel där man har både hakkors, pentagram och davidsstjärnor på en och samma synagoga. Och det är alltså en historisk synagoga från 600-talet tror jag. Så israeliterna använde också samma symboler som våra skandinaviska förfäder. Och en intressant sak är att man har grävt upp en
skelett från en stenkammargrav i Falbygden. Och där har man har analyserat det här skelettets DNA. Och då har man fått fram ett genetiskt material som visar att våra första svenska bönder härstammade från Medelhavet och Främre Asien, i trakterna kring Israel. Så vi har alltså stenkammargravar som är identiska med stenkammargravar i Israel. Och de skelett som man har grävt upp i de här stenkammargravarna visar ett genetiskt material som tyder på att de första svenska bönderna har ett genetiskt ursprung från Medelhavet och Främre Asien, trakterna kring Israel. Och då kommer folk säga, ja, men om de här människorna härstammade från Medelhavet och Främre Asien, då måste de också liknat araber. De kan inte ha varit skandinaver. Det måste ha varit människor som var mörkhyade och liknade människor från Mellanöstern och som var araber. Men så behöver det inte alls ha varit, därför att om man tittar på till exempel statyer från antika Grekland och tittar på mosaik och målningar från antikens kulturer från Medelhavet, från historisk tid, så ser man människor som liknar skandinaver och europeer mycket mer än människor som kommer från Medelhavet idag. Så människor har flyttat in söderifrån, människor har blandats, folk har flyttat ut och folken har liksom bytts ut. Så människor som lever i Medelhavet idag är inte nödvändigtvis samma människor som levde i Medelhavet på antikens tid, som verkar vara mycket mer lika skandinaver och europeer. Men det är som att folk har blandats upp och folken har förändrats. Och folk har flyttat och folk har blandats och så vidare. Men det är intressant att de första svenska bönderna har ett genetiskt ursprung från Medelhavet. Och jag ska visa videoklipp om det här. Jag har 2 videoklipp om det här. Det är också intressant att den DNA-profilen som våra första svenska bönder hade också liknar den DNA-profil som ashkenazi-judar har. Och ashkenazi-judarna är ett folk som kommer från Europa och som liknar européerna till utseendet, många av dem. Inte alla kanske, men många ashkenazi-judar liknar européer till utseendet, och de kommer från Europa. Och de har också bevarat alla de judiska traditionerna. Och det intressanta är att de har ett genetisk profil som liknar våra skandinaviska förfäder. En annan intressant sak är att man har hittat avbildningar av människor i antika synagogor i Israel. Alltså synagogor från 600-talet och äldre. Och i de här synagogorna har man hittat mosaik, avbildningar av människor som liknar skandinaver. Alltså människor med ariska rasdrag. Alltså inte människor med österländska eller arabiska rasdrag, utan avbildningar, mosaik av människor, figurer eller liksom avbildningar av människor som liknar människor från Europa och Skandinavien. Och det är intressant. Och jag ska visa bilder på det här. Bland annat finns det en synagoga i Syrien som kallas för Dura Europos, som sägs vara världens äldsta synagoga. Och i den synagogan finns det avbildningar av människor som liknar vikingar. Inte bara till utseendet utan också när det gäller kläder och sådana saker. Man har alltså hittat en väldigt, väldigt gammal synagoga som man har grävt fram. Och där finns det målningar av människor som liknar vikingar, som är klädda som vikingar. I samma typ av kläder som vikingar har. Och man har också avbildningar av strider där man ser krigare som har utrustning, kläder och utrustning som liknar den utrustning och kläder som mera sentida vikingar använde. Och det här är också intressant, och det här ska ni få se bilder på i den här filmen. Och det finns massa material i den här filmen, förklaringar och text och sånt som ni ska få se. Men det är inte så att jag påstår mig presentera någon sorts sanning. Men syftet med den här filmen är att skapa ett debattforum. Och ni får själva avgöra vad som är sant eller inte. Och nu börjar filmen.
that evidence, but one place is an interesting place. It's an ancient document going back to the year 1320, the Scottish Declaration of Independence. In 1320, in order to remain free from the English control, some 25 Scottish nobles and King Robert the Bruce of Scotland drew up a petition which still today can be viewed at the Register House in Edinburgh. It was drawn up by one Bernard de Linton, who was abbot of Aberbrothick and Chancellor of Scotland, and it has been described by the Scots as, quote, probably our most precious possession, end quote. It's known as the Declaration of Independence for the Scots, and in it is proof that the Scots were part of those tribes. We have printed that portion of the Scottish Declaration, and we read it to you now. We know, most Holy Father and Lord, and from the chronicles and books of the ancients, gather that among other illustrious nations, ours to wit, the nation of the Scots, has been distinguished by many honors, which, passing from the greater Scythia through the Mediterranean Sea and Pillars of Hercules, and sojourning in Spain among the most savage tribes, through a long course of time, could nowhere be subjugated by any people, however barbarous, and coming thence 1,200 years after the outgoing of the people of Israel, they by many victories and infinite toil acquired for themselves the possession of the West, which they now hold. In their kingdom 113 kings of their own royal stock, no stranger intervening, have reigned. End of quote. Notice they said in this declaration about the outgoing of the people of Israel. In other words, they are some of those Israelite people. It's quite a story when you start looking into it, and we tell that story in a DVD called Roots, From Abraham to America, and we'll send it to you free of charge if you order it at Scriptures for America, Post Office Box 766, LaPorte, Colorado 80535. Ja, där hör ni. Vi skottar är utvandrade israeliter. På medeltiden visste alla europeer vilka de var och var de kom ifrån. Och det alla europeer visste var att den vita rasen härstammar från Israel och att den ariska rasen är Guds utvalda folk från de 12 stammarna av Israel. Det är ju där vi har fått vårt svenska kungalejon ifrån. Det svenska kungalejonet är i själva verket ett judalejon som symboliserar den israelitiska stammen Juda. Europeerna gick till kyrkan, de läste Bibeln och de döpte sina barn till bibliska namn. Allt detta varade tills Charles Darwin skrev boken om arternas uppkomst och tutade i europeer lögnen att allt liv härstammar från en död sten och att alla vackra prinsar och prinsessor härstammar från en bakterie som simmade runt i en stinkande gyttjepöl. Då slutade europeerna att gå till kyrkan. De slutade läsa Bibeln. Och de glömde också bort sitt ursprung. Och när de glömde bort sitt ursprung och slutade läsa Bibeln, slutade de också följa de raslagar som finns i Bibeln. Anders Göteström vill veta vilka de första nordiska bönderna var släkt med, och han har karvat i deras ben för att få fram gammalt DNA.
Till slut så hade vi resultat från 4 individer. Resultat som vi tyckte var så bra så att vi vågade tro på dem. Och det var då 3 jägare samlare från Gotland och en bonde från Falbygden, från en stenkammargrav i Falbygden. Arkeologer kan hjälpa till med att säga vem som var jägare och vem som var bonde, för bönderna begravde sina döda på ett annat sätt än jägarna. Det är ett helt annat typ av begravningsskick som finns i bondekulturen. Det är stora stenkammargravar. Där finns det ofta keramik. Ibland kan man hitta bärnsten. I Västergötland, på den bördiga Falbygden, som är en av världens megalittätaste trakter, finns inte mindre än 2/3 av alla gånggrifter i Sverige. Kolla! En gånggrift kan man säga är en begravningsplats av gigantiska mått. Och så kallas det här för nyckelstenen. Och hur den kom hit är alltså ingen som vet. Det enda man kan sluta sig till, det är att det har med makt att göra på något sätt. Måste det ha det. Därför att det är så mycket som krävs för att få upp de här stenarna på plats. Mängder av människor, mycket logistik, förmodligen massa ordergivning, kanske slavar, kanske någonting annat. Men makt, det är vad det handlar om. Om man undrar i sitt stilla sinne, hur kan det komma sig att det finns såna här gånggrifter från Sverige via England, Frankrike, hela vägen ner till Medelhavet? Fanns det för så många tusen år sedan ett kulturutbud? Alltså åkte någon ner och lärde sig hur man gjorde, och hur får man upp dem? Det är fortfarande ingen som vet. Så att, har ni någon bra teori? Marknadsför den. Och det var då 3 jägare samlare från Gotland och en bonde från Falbygden, från en stenkammargrav i Falbygden. Arkeologer kan hjälpa till med att säga vem som var jägare och vem som var bonde, för bönderna begravde sina döda på ett annat sätt än jägarna. Det är ett helt annat typ av begravningsskick som finns i bondekulturen. Det är stora stenkammargravar. Där finns det ofta keramik. Ibland kan man hitta bärnsten. Det har varit en mödosam process att få fram arvsmassans DNA från 5000 år gammalt skelett.
Sen kommer det stora pusslet när DNA ska jämföras, dels mellan de olika individerna för att se hur de är släkt och dels med moderna människor över hela Europa. Till slut fick forskningsgruppen ett resultat. Det var bönder från främre Asien som tog med sig jordbruket när de flyttade norrut och till slut bosatte sig i Norden. Och det har man sett på den 5000 år gamla västgötska bonden från Falbygden. Ja, den här bonden han är genetiskt mest lik sydösteuropeer. Han är genetiskt mycket mer lik en cypriot eller en sardinier eller någon från Grekland än vad han är lik mig till exempel. Vilka är vi lika då? Vi ser ut som en blandning utav de här två grupperna. Hade vi inte haft de här innovationerna i främre Orienten för drygt 10 000 år sedan, hade vi inte haft den här spridningen, ja då hade vi väl levt idag som man gjorde för 15-20 000 år sedan i Europa. Då hade det inte varit internet eller mobiltelefoner eller bilar ute på gatorna. Resultat. Det var bönder från främre Asien som tog med sig jordbruket när de flyttade norrut och till slut bosatte sig i Norden. Och det har man sett på den 5000 år gamla västgötska bonden från Falbygden. Ja, den här bonden han är genetiskt mest lik sydösteuropeer. Han är genetiskt mycket mer lik en cypriot eller en sardinier eller någon från Grekland än vad han är lik mig till exempel. Vilka är vi lika då? Vi ser ut som en blandning utav de här två grupperna. Hade vi inte haft de här innovationerna i främre Orienten för drygt 10 000 år sedan, hade vi inte haft den här spridningen, ja då hade vi väl levt idag som man gjorde för 15-20 000 år sedan i Europa. Då hade det inte varit internet eller mobiltelefoner eller bilar ute på gatorna. Man har haft harpun. Advancement of Science or AAAS. En ny revolutionerande studie gjord av forskare vid Uppsala universitet avslöjar hur jordbruket egentligen kom till Sverige. För det var inte så som man tidigare trott. Jordbruket, hur det sprider sig över Europa, sker med att människor flyttar från en region till nästa och så vidare och så vidare. Istället för att det skulle vara en idé som sprider sig över de residenta populationerna. Genom att analysera DNA från 5000 år gamla skelett hittade i Sverige har forskarna kunnat identifiera två grupper av invånare. Urbefolkningen, jägare och samlare och den invandrade jordbruksgruppen. Vi hittar då stora genetiska skillnader mellan de här två grupperna så att jägarsamlarna, de är mest genetiskt lika människor som idag bor i norra delarna av Europa. Till exempel individer från Finland, Ryssland, Orkneyöarna. Medan vi har då den här jordbruksindividen, den är mest genetiskt lik individer som idag bor i Medelhavsområdet. Så vi finner ganska stor genetisk skillnad mellan grupper som då bor inom ett område som är mindre än 40 mil ifrån varandra. In the Viking Age, the Scandinavian population doesn't get anywhere near as far north as it does today. So I think there's a practical element of that. Out in the east, which is, this is Utvalda, the outer world in their mythology. Bear in mind that the texts that we have are largely Christian products. They're medieval Christian texts looking back. So we have to be a bit careful about how much Christian ideas are in there. But the Christian writers were trying to rationalize the Norse gods, because of course they couldn't believe in them, and thought that they were people originally who'd come from the east, and they make all kinds of very complicated associations. So I mentioned the name of that divine family, the Aesir, and they say they came from Asia. That's where the Aesir bit comes from. And it's all a bit of a reach, really. But there is an element that the East is alien and different. And there's one, sorry,
Well, in recent years, some new research has opened up ways for us to explore our ancestry through our DNA. As my husband and I prepare for our first baby in just 8 weeks now, we decided to dig into our past. And what we found is that ours is a classic American story with a few surprises thrown in. You have to go up a ways. Up higher? With just 2 months to go before our little girl arrives, my husband Peter and I are hard at work in the nursery and getting ready for the new addition to our family. I think this is good. This is my favorite book when I was a kid. I know. While our baby is growing, we're already learning about her own unique traits, gifts from both of us. We decided to explore our ancestry with a DNA test and opened a whole new world. You trace your ancestry, both of you trace your ancestry to Europe, but to very different parts of Europe. In fact, opposite ends of Europe. My ancestry is clearly Northern European, particularly Britain and Ireland. My husband's ancestors are Ashkenazic Jews from Eastern Europe and the Middle East. This is just so clear in the DNA, and it's really cool to think about your kids having that, mixture of ancestry. Can he help us with cooking? And for my husband, an even bigger shock. Is that unusual to connect to people who work in the same office? That was a surprise. Turns out Peter is related to his colleague Matt Lauer on their father's side. High. Rav Hai Gaon gets up and looks around and he says, I'm basically gone over no one. There's no one left here. Where have they all gone? Now, as I said, the Jews traveling here had different experiences from the Jews traveling here. The first Jews to get to places like Germany and Western Europe saw a local people who saw their own roots as being in the spiritual roots, as being in Scandinavia, which they called Skansia. And the Jews went, Skansia. That sounds very much like one of the great exilic destinations mentioned in the Bible. The Bible predicts the Jews will go on this massive exile, and there'll be 2 great destinations. That sounds a lot like the lands of Ashkenaz. This must be Ashkenaz. And the Jews who went this way through North Africa and onto Spain said, well, if that's Ashkenaz, this must be the other great exilic destination mentioned in the book of Obed. This must be the lands of Sfarad. So the distinction, not so much ethnic, but more cultural and geographic, between Ashkenazic and Sephardic Jewry also takes its rise from the late Gaonic period, when Jews were massively on the move, creating communities. We see evidence of that today, by the way. Germany is a fantastic place to see evidence of that. If you go to somewhere like Köln, you will actually see there's like a 6th century mikveh in the center of the town, deep in excavation. All right. However, now I have to do this massively quickly, and I have to summarize this, and I don't know how we're going to go. På nästan var och varannan runsten så står ju Grekland. Det känns ju som vi hade Apollo-resor redan på 1000-talet. Ja, visst gör det. Väldigt alltså, Grekland, om man går omkring här i Uppland i synnerhet så hittar man Grekland på var och varannan runsten. Och att det är just för att upplänningarna fick noja på att resa runstenar. Men tittar man i Sörmland och Östergötland så hittar man det där också, inte lika mycket. Och varför? Jag menar, för 100 år sedan, om du hade fått frågan av mig då, vilket land brinner du mest för vid sidan av Sverige? Då hade du sagt Amerikas Förenta Stater. Men på den tiden kände alla någon som kände någon som hade utvandrat. Ja, hade du fått den frågan för 1000 år sedan, då hade du sagt Grekland förstås, för det bor ju brorsan. Han tjänar i kejsarens armé, eller han är köpman i Miklagård, eller så stack han iväg på pilgrimsfärd med sin fru. Alla kände någon som hade varit i Grekland. Grekland låg förmodligen svensken på 1000-talet närmare om hjärtat än någon annan del av världen.
The Gospels describe Joseph of Arimathea as rich and pious. The Glastonbury legends add that he was also involved in commerce between Palestine and ancient England. England at that time was part of the trade network that existed. England had tin, which was a very valuable commodity. Joseph was involved in the tin trade. That's how he became so wealthy and how he became so influential. In some early Latin versions of the Gospels, Joseph of Arimathea is described as a decurion, a title given by Rome to mining officials. If
And as the Egyptian reliefs show, the so-called sea peoples were armed in much the same way as the native chariot runners. They were not heavily armored. In fact, any kind of armor would have slowed them down and probably made them less effective on the battlefield. And so they carried small round shields with leather over a wooden frame. And they wore a helmet. I'm not sure whether the helmet was practical or not, but I think it had a good psychological effect on them. But the final fate of the warriors known as the Sea Peoples may never be known. The Egyptians themselves say that they settled some of the remnants in either Egypt itself or in Canaan. And we know that later Egyptian texts talk about the city of Dor in Israel being a Tejeker city. We know that the Peleset settle down in Canaan. They become the Philistines. With the worst of motives, these sea people had destroyed one world, but obviously they opened up opportunities for people who had never had opportunities before. We get the Israelites and David and Solomon and the kingdoms of Israel and Judah, which may not have been able to exist unless the mighty kingdoms of the late Bronze Age had been done away with. So the Sea Peoples, in effect, bring about the demise of the old and the rise of the new. The lands of the Bible are squeezed between the Mediterranean Sea and the desert. To the north is Syria and Asia Minor. To the south, Egypt. To the east, the empires of Mesopotamia. This area used to be called the land of Canaan. It's only 70 miles wide, and it's absolutely essential in a strategic position as the sole land bridge between Eurasia and Africa. In times of peace, it was essential for commerce. In wartime, essential for military maneuver. The Israelites controlled most of this land for most of 12 centuries. We're going to find out how they did it, and you are going to learn how to win with the weapons of the Bible. Sometime during the 13th century BCE, they were led out of bondage in Egypt by their leader, Moses. Later, under Joshua, they began the conquest of the land of Canaan. At this time, the Israelites were still nomadic. They were a collection of individual Bronze Age warriors. They fought with a spear and javelin, bows and slings, clubs, many types of axes, swords and shields. These are the classic weapons of the ancient period, but what's important is what they were made of. Now, they still used flint and stone, warheads and blades, and these could be extremely sharp, but they had to be short and they often shattered on impact. The best blades were made of metal. First metal blades were made of copper, but this is an extremely soft material. But if you take 7 parts copper to 1 part of tin, you get an alloy called bronze. Now here's a nice new shiny bronze axe head. This was a very much harder material and could take a good edge, but you still had to be careful with it. It was brittle, and it could blunt very easily. And in the Middle East, bronze was often of poor quality because of the rarity of tin. But it made some good weapons. Right, team, it's time we learned how to use these bronze weapons. From around 9000 BCE began the process we call civilization. Settled agricultural states were established, and the ownership of land became important for the first time. Defense of the land and the new possibilities for trade led to the creation of the first walled cities and to the formation of the first semi-professional armies. Now, you guys will be armed with short swords or axes, with spears and with shields, and with some basic armor and helmets of bronze or leather. So pick up your shields, follow me. In Sumeria, we find the earliest phalanx formation, with troops trained to fight and march together, to obey orders and to keep close formation.
1,500 years later, the Canaanites fought in much the same way. These are the troops the Israelites had to face, and these are the tactics they had to learn. Shields! Spears! The Israelites fought with these early armies and learned from them.